Välkommen tillbaka. Kapitel 4 fortfarande. Små tal i grundpotensform. Jag gick igenom förut, eller innan, inte förut, innan dess, den här video. Stora tal i grundpotensform. Så för att repetera lite så har vi till exempel, du har 2300 till exempel. Det är ju samma sak som 2,3 multiplicerat med 1000. Eller i grundpotensform 2,3 multiplicerat med 10 och upphöjt till 3. Det är ju det. Vad gjorde vi? Så vi flyttade kommatecken. Här är kommatecken just nu. Så vi flyttade till vänster. Så har vi 3 gånger. Så har vi den där som är vår exponent. Det är den som man ska göra. Okej, flytta kommatecken tills det bara ett tal. Men ibland vi har också små tal. Till exempel 0,01 till exempel. Och oftast vill man inte skriva det. Så blir man så här. Om det är händer så flyttar man kommatecken istället till höger. Den här fallet det är ju 2 gånger. Så har vi 1 multiplicerat med 10 upphöjt till. Istället av vi skriver 2, vi skriver vi negativ 2. Okej, vi tittar en gång till. Vi har till exempel 0,0021 till exempel. Om vi vill skriva den, den är jättelitet tal nu då. Om vi skriver den i grundpotensform så flyttar vi kommatecken till höger. 1, 2, 3, 4. Det räcker där. Inte hela vägen. Det blir 2,1 multiplicerat med 10. Vi har ju 4. Om det är litet tal, vi måste skriva negativ. Om det är stort tal, skriver vi positiv. Okej. Ska vi ta en till? Exempel då. Vi har 0,00035 till exempel. Så har vi. Vi ska flytta kommatecken. 1, 2, 3, 4, 5. Då har vi 3,5 där då. Multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 5. Nu ska jag skriva någonting som är tvärtom då. Så har jag 1,5 multiplicerat 10 upphöjt till negativ 4 till exempel. Det betyder att man ska flytta kommatecken åt vänster. Samma sak när ni dividerar. 2, 3, 4 gånger. Så har jag 1, 2, 3 nollor. Så 0,00015.